Roblox Mega Mansion Tycoon. Hallå, hallå kompisar. Nu ska vi spela återigen ett Tycoon-spel här. Och ni vet hur mycket jag gillar just de här mansion-spelen. Det är alltså Build the Biggest Mansion on Roblox. Det största mansion man kan absolut tänka sig ska vi bygga. Lyxiga bilar, man kan ha roleplay och man kan besöka andra spelares hus. Mm-hmm. Och i den här updaten så finns det nog en helikopter på tredje våningen. Och en ny gömd ö. Ooh, som man bara kan nå via helikoptern. Men vi kör igång på en gång. Vi måste bygga det här huset nu. Vi måste få vårt lyxhus klart innan sommaren är här. Det här är då marken vi ska bygga vårt fantastiska mansion på. Vårt lyxhus. Men vi tänker så här, jag har redan fuskat lite och köpt, ni vet, lite schyssta grejer. Men det skulle vara nice att ha lite extra speed. Så vi ska kolla det också. Vad som finns att skaffa här nu. Okej, så vi har speed. Ooh, luxury cars. Oh my god. Okej, men så nu har vi i alla fall en uppfart och en infart. Och vi har dörrar. Så nu är vi klar. Det här är vårt lyxhus. Härligt va? Okej, nu måste vi börja köpa lite väggar här. Det här går ju inte alls. Okej. Så, nu ska vi se. Nu har vi lagt grunden. Det brukar ju vara så. Jag som har byggt många mansions och vet, det var mycket i byggsvängen. Man ska alltid lägga grunden först. Och sen bygga sig uppåt. Vad stod det på vippen? 25% cash boost. Okej, vi måste testa det. Jag vet att jag slösar alldeles för mycket Robux. Men jag älskar ju såna här tycoon. Så jag måste bara få ta och fixa upp allting. Och vi får ju en cash boost på det. Vilket gör också att jag kan bygga snabbare. Vi har 3000 av råd med dig. Lysen ska vi inte ha för det var alldeles för dyrt. Vägg. Bra. Aha, men vänta här nu. Nu måste jag tänka. Det här måste ju vara garagedelen. Det här är själva entrén. Alltså kolla, det är verkligen ett väldigt lyxmansion. Alltså dörren, den är typ 3 gånger så hög som mig. Det är typ den största dörren jag sett. Ooh, kolla på det här. Kan man åka luftballong? Ja, det hade ju varit så nice. Det kanske kommer hörni, det kanske kommer. Jag ser att vi har inte råd med allting. Ooh. Men vi kan sätta oss här. Alltså vi kan egentligen sitta här och tjäna pengar. Bara av att sitta i soffan. Det är inte många som kan göra det hörni. Men i alla fall. Nu har vi någonting som skyddar oss. Det är ju positivt. Ah, jag kan låsa här nu. Inte för att det gör så jättemycket. Ja, jag har låst mitt hus nu. Men, så ni får inte komma in. Men garaget är öppet. Och vi har helt öppet bak här. Och vi har ingen väggar på baksidan. Men det, jag vill ändå hålla det låst va. Oh, det är någon som är barn av sportbilen. Hallå kompis. Plocka upp mig. Jag behöver också åka iväg och handla. Eller vad jag behöver. Okej, vi behöver egentligen sätta väggar här nu. Det känns som att nästa projekt. För då kan vi stänga av här. Jag vet ju dock inte om det här är en sån tycoon där man kan skjuta varandra. För då ligger vi risigt till. Eller om man kan ta svärd och hugga och härja. Vi får ta den billigaste. Jag trodde det var en vägg, men det var så här mycket till, hörni. Oh my god, alltså det kommer bli hur stort som helst. Ja, men då köper vi den här väggen, för det var för 1800. Var det bara lite svart på den? Ja, jag vet inte riktigt vad det var jag fick. Men vänta. Ja, nu förstår jag vad som kommer komma här inne. Ah, det blir ett litet badrum. Men varför är det så litet för? Det ska ju vara ett lyxhus det här ju. Vad kan vi göra mer? Vi kan faktiskt ta och... Vi köper en dörr till. Jag menar, vi har ju inga dörrar här så det är lika bra av oss smälla på med det. Åh, ja, det där var ju mycket för pengarna tycker jag. Det var en buske men vi fick så där mycket. Ja, mycket trevligt, mycket bra. Tak, behöver vi verkligen ha tak? Nej, vi går för counter först. Men vadå? Jaha, den såg bara likadan ut. Och så sätter vi cabinets över. Yes, yes, yes. Men frågan är hur mycket... Jo, det ger mer. Ser ni det? Det går fortare och fortare när vi tjänar pengar nu. Så vi behöver köpa lite lysen. Och där är nu garaget klart. 6000. Varför är det så dyrt att sätta lysen här inne? Ah, ja. Vilka knappar? Vi har alltså det här vardagsrummet helt klart. Vi börjar bygga ut här. Vi sätter väl en counter bara för att. Och sen så vill vi fortsätta här ute eller ta här. Vi kanske tar här inne först då. Bara för att liksom
blir klar så får vi gå på utrummet sen. En stol och kanske en stol till. Och varför inte en counter? Vad är det här för någonting? Är det bara design eller är det någonting man kan göra mer om? Ja, jag vet inte faktiskt. Det känns lyxigt i alla fall. Lite konstigt också att komma in så är det här det första man ser. Jag får fram att det känns som något instrument, som att man skulle vilja spela på de här. Det är troligtvis inte det, men det känns så i alla fall. Okej, ja, nu lär vi ha i alla fall ha lysen. Okej, det vart bra mycket bättre nu när vi då fick lyserna här. Oh, men staircase. Så nu har vi i alla fall en uteterrass här verkar det som. På den här sidan så har vi ju faktiskt helt tomt. Frågan är om vi vill gå. Vi går för en vägg till, ska vi se. Jaha. Ja, det är ibland. Ibland vet man inte vad knapparna gör. Det är bara som en liten detalj. Åh, men vänta, vad? Här vart det avgränsat nu. Då är frågan, vad ska bli här och vad ska bli i det här? Vi har väl inget riktigt tv-rum än, va? För det här är ju bara som en lounge eller något som man kan hänga vid. Kanske blir något form av... Men vänta, det är ju ingen ingång här ju. Vad är det där för någonting? Och så är det ett litet rum här. Ja, det där blir spännande. Det kanske är något hemligt rum. Vad tror ni hörni? Kommentera en kommentar i kommentarsfältet vad ni tror. Bowlinghall! Då har vi två bowlingbanor. Alldeles egna bowlingbanor. Vad skulle jag kunna ta och bowla här? Nej, de är bara för show. Ja, det är väl för dyrt att hålla igång det kanske. För vi har inte ens någon maskin. Men det var coolt inrätt här. Bowling statue. Ja, det lär vi ha. Vi måste ju ha en staty. Men nu tänker jag, då tar vi tag och kör den här uteplatsen. För det behöver vi verkligen fixa till, känner jag. Vi behöver börja med att lägga golvet. Jaha, det fortsatt ute. Okej, så då tar vi och fixar en fireplace, lite sittplatser. Vi behöver lite ännu mera sittplatser. Den här står dock mitt i vägen för alla dörrar. Alltså kolla hur dörrarna bara fladdrar när jag går över dem. Och sen behöver vi lite tak. Ja, och om man då självklart har tak så måste vi ha lysen. Så det blir lite ljus där. För elden lyser ju upp, men vi behöver lite spottare taket med. Alltså, vad är det här egentligen? Spännande. Allt är jätte dyrt här nu, ser ni det? Oh my god. Frågan är det så här dyrt nere i källaren också? Jag kanske skulle ha kollat det. Ah, vattenfall. Nice. Här såg jag inte, det kändes som att det var väldigt... Oh, har vi en bro över också? Vänta. Ah, då kan vi ta oss på utsidan här, vad nice. Ja, jag fattar. Vänta, det här kanske inte blir en pool hörni. Det blir bara glas för att se undervåningen, för att se källaren. Ah, det är ju trots allt ett lyxhus va, eller hur? Då ska man ju ha, ser du? Ah, jag fattar. Då ska man ju verkligen kunna... Va? Ska man verkligen kunna titta på det här? För man ska kunna titta på våra konst som kostar 113 000. Antar att det här är det absolut dyraste på hela huset. Så att vi kommer komma tillbaks hit. När jag tjänar lite mer pengar, känner jag. Tjenare! Kompis, välkommen till Lyxvillan. Den är inte riktigt klar än, men jag håller på att jobba på det. Så att, vad tycker du än så länge? Nice! Vitamins are delicious. Ja, det är de. Vitaminer smakar gott. Väldigt gott. Det är svårt att välja vad vi ska ta, hörni. För pengarna går åt som smör i solsken. Vi ska bara bomba på med soffor, så vi har alltså en här, vi har två, vi har tre. Frågan är om det kommer vara ett stort bord här i mitten. Det kanske det kommer vara. Va? Det här var bordet, när vi har så här mycket plats. Det ser ut som att det är någon som vill försöka sno min... Ser ni det? Är det någon nere i valvet nu? Nej, det kan det inte vara. Så direkt när man kommer in härifrån nu, då är det ett vattenfall med de där pelarna bakom. Sen är frågan om jag byggde dem i konstig ordning, för det vart ju lite coolare effekt med vattenfallet här nu och de där färgglada pelarna. Och nu måste vi ta och fixa upp det här nu. Vi tar och fixar väggen. Vi ska fixa en till vägg. Vi ska ha en till vägg. Vi ska ha massor med väggar och vi har badrum. Varför inte fixa badrummen när vi ändå håller på? Vi har klart det. Perfekt. Ja, så lär vi ha en dörr såklart. Ah, men vänta här nu. Vad ger vi oss här inne då?
Det känns som att det är något form av skafferi. Är det inte det? Ah, i samband med köket. Ja, ja, ja. Men då är frågan, varför gör vi det också så lite? Vi har ju så pass mycket plats. Så vi skulle ju kunna ta och fixa det. Oh, det här är ju ganska farligt. Att man skulle faktiskt kunna ramla ner här. Jaha, det är ett kök. Men det känns väldigt konstigt. Ja, ett stort kylskåp i alla fall. Alltså, kolla på det här. Oh my god, allt är så högt. Kanske jag som är liten, jag vet inte. Men vadå, har vi kyl till? Eller vad var det här? Nej, det kanske är frysen det där. Så vi har köksö. Men vadå, så vi har någon form av, det är som dubbelkök. Här känns det som att det är någon spis. Och här har vi ju kanske någonting annat. Jag vet inte ens vad det är. Och sen så kommer själva köket här också nu. Men vi ska kolla vad vi har. Så vi har tv-rum, vi har ett stort kök, vi har ett litet badrum. Vi har tomt här där vi behöver bygga. Vi kan bara öppna upp den så. Och sen så har vi inte gjort klart här borta heller. Jag vet inte riktigt vad det kommer vara. Men vi har ett hängrum här där man kan bara chilla. Vi måste ställa oss ett bord där med. Alltså borden är dyra. Väldigt, väldigt dyra. Och sen så har vi ju det första rummet vi byggde med den här sköna elden. Och vi har vår uteplats och bowlingarenan. Mycket går på stil. Mycket går på stil. Jag skulle vilja ha lite mer så här lekfulla saker. Typ som bowlingarena eller gamingrum eller något liknande. Ah, eller en till tv. Den var dock två små. Nej, okej, det buggar sig bara. Oh, vänta. Vad har vi här? Poolstolar. Ah, nice. Så då, nu hör ni, kom ju poolen. Dock så kom den inte där jag hade tänkt. Den, va? Eller, joha! Det var ju som jag hade tänkt, det var en pool, men det är hål ner i källaren. Ah, nice hörni, det var ju som jag hade tänkt. Nästan i alla fall. Och så är det gjort av glas, ser ni det? Oh my god, det här var coolt. För då kan man verkligen bada här uppe och också hålla koll på sina pengar i källaren. För det verkar som att det var ett valv eller vad det var där nere. Så där hörni, nu har jag grindat lite. Och som ni har sett senast när vi var och byggde här ute vid poolen. Så har jag nu fixat en korridor här. Och direkt till höger, då har vi då fixat ett gym. Med springband, bänkpress, hantlar och lite annat härligt smått och gott. Sen håller jag på och försöka bygga klart första sovrummet med en egen badrum. Oh, vänta, vi har ett badkar här också. Oh my god, vänta, jag kan hoppa in i det. Nice. Och en egen toalett och så en walk-in closet. Jag tänker att jag är inte klart nu, utan det får vara en work in progress. Vill ha lite lysen här då. Så det har vi direkt rakt fram när man kommer här, men sen här hörni har vi det bästa. Jag har inte fixat dörren än och ingen tak, men kolla på det här. En alldeles egen biograf. För det är såklart man måste ha en biograf när man bor i ett lyxhus. Jag valde att installera skärmen före taket. För det, ni vet ju att man måste prioritera. Vänta, va? Ser ni här? Att det är någonting hemligt. Är det ett hemligt rum där bakom? Nej, det kan det inte vara. Jag fixar en dörr till det där så att ingen går in och kollar på bio utan mig. Sen här kommer det bli ett, något form av rum. Jag vet inte riktigt vad det är än. Men man ser ju att man kan komma ut. De här sitter i luften. Man kan komma ut på den här ute. Vad säger man? Balkongen eller verandan här ute. På något sätt. Fråga mig inte riktigt hur eller varför. Men det är dit vi har kommit. Men hörni, videon börjar bli väldigt, väldigt lång. Så jag kommer nog få göra så att jag får göra en part 2. Vill ni se mig fortsätta med det här lyxhuset och även göra klart källan, så skriv en kommentar i kommentarsfältet hörni. Och ha det så bra, syns nästa gång. Hejdå!